And we got a bogey down. Oh shit! Oh ja. Kom igen. Ja, hon sköt oss på en jävla tank eller? Forest. Yeah. For sure, man. Okej, vart är vi? Ja, det är en gubbe uppe. Ser du? Där. Nej. Jag spottade en enemy soldier, over. Var han till nere för till vänster också? Ja, ah, okej, men de är där. Så går det när man ligger och fegar sig. Så går det när vi får en bra spawn point på tur. Där, ser du honom? Där på kullen? Där någonstans. Objective taken. Ja. Undrar honom det. Okej, jag ska berätta lite vitsar för honom. Ah, han kommer. Han skjuter på mig. Jag suppressar han i alla fall. Hostile tank has been spotted in your area. Proceed with caution. Träffa. Träffat han. Han springer nu lite. Han springer tror jag. Han försöker byta position. Han träffat han 3 gånger nu. Bra, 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 bra. Döda han. Sådär. Härligt. Helikopter. Oh, yes! Team. God damn, var det där unguided? Var det? Sweet, dude! Vad fan? Jävlar, snyggt då. Ja, skön bra. Han tog en stille. Den kommer träffa, den kommer träffa, den kommer träffa!